Nu ska vi nämligen få följa med en av mina kollegor när hen överraskar vinnarna i veckans guldlördag. Och det ser ut så här. Sa jag hen? Ja. Ja. Det var modernt. Ja, supermodernt. Ja. Men det är faktiskt bra. Du vet. Undrar hur hen känner inför att... för det... Då är det Kicken. Han var. Kicken, jag är en snubbe. Ja, precis. Vi kan ta en ren också. Vi tar en variant på det här. Ja.